Time-knappen är start och stoppknappen för matchklockan. Det är bara mastern som kan sköta matchklockan. Slavenheterna kan sköta all övrig registrering av olika matchhändelser. Starta matchen genom att trycka på Time-knappen. I displayen visas två tidsangivelser, en grön som räknar uppåt och en vit som räknar neråt. För tilläggstid vid matchavbrott, till exempel varningsprocedurer, byten och skador eller liknande, tryck på Time-knappen. Då startar tilläggstidsklockan som visas separat i displayen. Den gröna matchklockan rullar hela tiden. Det är den vita matchklockan som stoppas när tilläggstidsklockan rullar. Tjärde. I match tjärde. Spelet fortgår här men ser det lite huvudskada eventuellt. Och då tar man ju inga risker och Larjeos blåser av mycket riktigt också. När matchklockan är stoppad och tilläggstidsklockan rullar påminner så dig med hjälp av vibrationer var tionde sekund. När matchavbrottet är klart, tryck på Time-knappen igen för att starta matchklockan. På det här sättet har du sparat tilläggstiden för matchavbrottet och exakt tilläggstid visas separat i displayen, till höger om den stora gröna tidsangivelsen. Tidsangivelsen som räknar uppåt ändrar färg från grönt till orange när halvleken plus tilläggstid är spelad. När första halvleken är slut visar så automatiskt en separat tidsangivelse för pausvilan. Du ska inte stoppa klockan manuellt. Tryck på Time-knappen igen när det är dags att starta andra halvlek. Då blir matchklockan grön och startar från 46 minuten igen. I Spint så finns det två sätt att registrera händelser. Antingen genom att gå in på respektive lag eller att använda snabbmenyn. Snabbmenyn ligger ovanför laguppställningen på lagsidorna. Här kan du välja typ av registrering först och sen spelarnummer. Du kan även växla snabbt mellan hemma och borta lag. Mer om snabbmenyn senare. När du ska registrera en matchhändelse går du in på respektive lag genom att trycka H vänsterpil för hemmalaget och G högerpil för gästande lag. När du ska registrera en varning, välj lag genom att trycka på pilknapparna höger eller vänster. Tryck dig ner till spelaren som ska varnas och sen OK för att registrera. OK igen för att bekräfta varningen och sen Home för att komma tillbaka till huvudskärmen. Notera att varnade spelare indikeras på huvudskärmen. Om spelaren redan har en varning sedan tidigare indikerar Spint så att spelaren ska utvisas. Enheten signalerar även genom att blinka rött och vibrera. När en andra varning registreras på en spelare försvinner spelarnumret från huvudskärmen. Från två avslutande minuter av det här 2-2-derbyt två, två på Grimsta mellan Bromma, pojkan och AIK. Tomba lyckas... Oj, oj, oj! Motumba, Det är rött kort det där direkt! Ja då, Det är rött kort direkt. En brutal tackling mot Martin Motumba. Domaren gick direkt till bakfickan och visade rött kort för den tacklingen. Och det är totalt odiskutabelt. Brutalt! På samma sätt registrerar man en utvisning. Välj lag, välj spelare, men gå höger till ikonen för det röda kortet istället. Här får du även specificera vilken typ av utvisning som ska registreras. Okej okay för att registrera och home för att komma tillbaka till huvudskärmen. Ja, det är bra hemma hemmalir nu. Det är tungt skott också! Sig själv i i i att registrera mål i spin så görs på samma sätt som varningar. och utvisningar. Klicka höger eller vänster för att välja lag. Tryck på pil nedåt för att välja rätt spelare. Tryck höger till ikonen med fotbollen för att registrera mål. och sen typ av mål. Registrera med ok knappen Tryck home för att komma tillbaka. till huvudskärmen. På huvudskärmen kan du alltid se den aktuella ställningen i matchen och på varje spelares rad på lagsidorna framgår hur många mål spelaren har gjort i matchen. Observera att ett självmål alltid måste registreras på en spelare i laget som fick målet emot sig, det vill säga på den spelare som faktiskt gjorde självmålet. Nu har vi blir ett det Dejan Dostic ut, Viktor Frodel in. Vid byte registrerar man båda spelarna, en ut och en in. På samma sätt som tidigare, Välj lag, välj spelare. Ikonen för spelarbyte symboliseras av två pilar. Spelare som tillhör spelet har alltid grön pil och ersättar av grå pil. När en spelare registreras som utbytt blir pilen röd. Om du vill ångra en registrering i Spint så går du till ikonen längst till höger. Klicka OK och välj sedan den händelse du vill radera. Tryck Home för att komma tillbaka till huvudskärmen. Ett alternativt sätt att göra registreringar är att använda snabbmenyn. Välj händelse i snabbmenyn och tryck OK. Välj sedan det spelarnummer som händelsen ska registreras på. Tänk på att du kan använda Byt lagikonen för att snabbt växla mellan lagen. Om du vill avvisa någon på bänken så använder du snabbmenyn. Tryck på det röda kortet och välj ikonen för bänken. Välj därefter den person som ska avvisas från bänken. I samma meny kan du även ångra din registrering om det skulle behövas. Ett smidigt sätt att registrera byten är att använda snabbmenyn. Klicka på den spelaren som ska bytas ut. Spelaren läggs till i byteskön. Klicka sen på ikonen för ersättare och välj den spelaren som ska bytas in. När du är klar med dina bytesregistreringar, klicka på bocken för att bekräfta dem. Du kan förbereda byten i menyn och återkomma senare för att slutföra dem. Spelarna ligger kvar i byteskön även om du går ur menyn. Tänk på att AD eller fjärdedomare kan avlasta domaren med matchregistreringar om de har en ihopparad spinso -enhet. I Spinso registreras alla händelser med matchminut automatiskt.